Och anledningen till det lilla uppehållet för Bara en flicka är att vi sänder Svenska idrottsgalan direkt från Globen i Stockholm nästa måndag klockan 20. Då prisas bland andra århundradets idrottshjältar i närvaro av konungen. Om en halvtimme prisas den goda maten hos Aspegren, dessförinnan säsongens första plus med följande rubriker.